Så, nu är vi på badet. Eller på hot tub. Man går igenom såna här. Oj, undrar om jag filmar på mobilen nu, så jag... För att jag såg inte med min kamera, för jag tänkte inte att man skulle behöva... Eller jag kunde filma här, men det kan jag nog göra. Jo, men jag borde kunna vända på den. På något sätt. Väl. Här i alla fall... Lite affärer. Och så är det massa såna här spel och sånt du kan göra för att vinna saker. Och vi ska köpa krepsen, för det ser så sjukt, sjukt gott ut. Alltså det känns så, även om det är mycket prylar man kan köpa och sådär. Det känns inte såhär fridfullt. Med de här kläderna så blir det ju såhär som värsta stämning. Titta. Det ser ut som en himmel. Vi satt vid ett sånt här bord förut när vi åt. Och jag käkade nudlar. Det var väldigt gott. Jag tycker de här tjockare nudlarna är faktiskt godare. Vad åt du för något? Va? Vad åt du för något? Jag åt friterad räka med ris. Var det gott? Ja. Ja. Längtat efter det? Längtat, ja. Det är no- om det är något som Astrid vill testa, då är det det. Jag går in och filmar lite i salen där vi satt och åt förut. Ja, det ska bli så skönt. Och bara ta det lugnt. Vi har gått så mycket nu varje dag. Och jag springer i trappor istället för att ta rulltrappor, tänkte jag. Så nu får jag äntligen bara pusta ut. Här satt vi åt i alla fall. Jag vet inte, där. Vi får ta... Jag ska också gå på toa sen. Man kan även så här, gå på olika massager, ansiktsmassager, fotmassage. Tror, det kan till och med finnas sån här fisk... rengöring, fotrengöring eller vad det heter. Men jag tror inte jag ska köra på det. Åh, oh, man får ta tofflor. Jag vill också ha såna här coola. Så, nu har vi varit ute och badat. Och det var så mysigt. Det var så jättevarmt, typ runt 40 grader. Så hot springs. Först var man inomhus, tröstes inte alla. Sen kunde man gå ut och det var också med stenar och jättefint. Jätteskönt. Och så fanns det även sån här tunna som man kunde bada. Det var underbart. Nu i alla fall ska vi gotta oss med lite godheter, godsaker. Jag tänkte ta det med jordgubbar i. Men det blir säkert jättegott det här. För det var typ som jag tänkte, fast en banan istället. Åh oh, gud. Gud vad gott. Ja, nu är jag matkoma. Det var jättegott. Det var så här. Jag hade grädde, banan och cheesecake i. Och, jag är hur mätt som helst. Så nu är vi på väg tillbaka. Alltså det är sjukt hur trött man blir av att slappna av hela dagen. Det var jätteskönt. Kommer ni hit så borde ni verkligen göra det. Nu är det en lång bit tillbaka. Byta och tänka. Och man vill bara liksom flyga runt bland molnen. Vi har ett så här kort i Filippinerna.
varje gång man ska klicka på det på maskinen tänker jag, nästan så att man blir lite nervös att det ska funka så man slipper sätta i mer pengar. Då är jag på väg in i affären igen. Astrid gick tillbaka till hotellet, hon började duscha. Och vi kände att det är väl lika bra att hon går dit och jag går hit. För att jag tänkte kolla på typ ögonbrynspenna och någon frukost. Och då kan jag liksom ta den tid jag behöver istället. Slipper känna mig stressad, sitter under en sådan. Det är nog bästa alternativet.